Berätta lite om försäsongen. Jo, men försäsongen har varit bra. Vi har kört hårt, tränat väldigt, väldigt hårt. Haft många nya spelare som har kommit in till oss och tränat på med oss väldigt bra. Har tränat ihop med Rickard som vi tränade med förra året också, som har lagt upp ett bra, ja, men, bra schema för oss så att vi känner oss starka och fräscha till, ja, men nu seriepremiären. Vi har spelat många bra matcher. Mött Kalmar Sund och Lockerud till exempel och ställt på prov där, vilket vi gjorde två riktigt bra matcher, så vi tar med oss det. Som du säger, nya spelare, du är också ny assisterande tränare, ny lagkapten, mycket nytt. Hur är det känslan i laget? Jo, men jag tycker den är bra. Vi har, alltså, vi vet vad vi vill, vi vet vart vi ska. Vi har ju höga mål med den här säsongen och alla nya kom in med ny energi. Vi gamla har steppat upp väldigt mycket. Och ny lagkapten, ny energi, mycket nytt, men det är fantastiskt roligt. Och Mats Enius har ju faktiskt sagt att man ska hålla ett öga på dig. Du kan vara riktigt, riktigt bra. Kommentar på det? Ja, kul att höra. Jag vet inte själv inte om jag har gjort en så bra försäsong så långt. Men ja, men jag kan mer. Men kul att han nämnde mig till en av spelarna. Nu är det alltså premiär i Allsvenskan på söndag. Åkersberga, vilka förväntningar har du? Oj, en fartfylld match. Ska bli otroligt roligt att dra igång nu. Vi har kämpat för det här i 2 års tid nu. Så det ska bli otroligt kul att det drar igång. Åkersberga är ett bra lag. De är tippade högt upp. Så det blir nog en jämn match, tror jag. Vad tror du krävs för att ni ska ta hem 3 poäng? Hårt slit. Jobb över hela plan. Att vi verkligen... att vi går all in och kör med högt tempo, högt bolltempo. Det är våran... det är våran grej liksom. Har någon hälsning till alla Storvreta supporters inför premiären i Allsvenskan? Och ja, kom och stötta oss. Vi behöver allt stöd vi kan få. Och vi är otroligt laddade. Det ska bli otroligt kul att det drar igång. Äntligen!